Ja, och då står vi här med Odin Well och vi ska över igen på medicinsidan, men inte riktigt som innan. Här handlar det om det vi använder utanpå kroppen kan man säga. Varsågod VD Susanne Olausson och berätta mer för oss. Tack så jättemycket. Mikael, tror du att du kan starta filmen åt mig? Tack. To see the unseeable has been the focus of some of the most important innovations in modern medicine. It's pretty easy to understand why. Just think of the advantage X-rays, MRI scanners, and ultrasound has given us when diagnosing and treating patients. It's inspiring, and it sparked our interest in finding situations where we still fumble in the dark. And the answer to our question proved to be the very thing you tend to need when you go around fumbling in the dark. Light. And its ability to measure pretty much anything, like temperature, pressure, or fluids. See where I'm going with this? That's right, wound care. You see, one of the biggest challenges when treating wounds is to know when it's time to change the dressing. If you change it too often or too late, it causes pain, impaired healing, and increases the risk of infections. But you can't really see what's going on without disturbing the wound, which leaves medical staff with difficult decisions on the best way of action. This is where Odin Well can help. We developed a patented optical sensor technology that can be integrated into the existing dressings we use today. The sensor layer uses light to measure what happens in the wound, helping medical staff to see where they can't look for themselves, making it easier to start the right treatment at the right time. This reduces patient suffering, and it also leads to improved healing, a reduced risk for infections, which leads to a decrease in the use of antibiotics, and a lower cost for material and medical staff. Odin Well technology also enables monitored home care that can free up care places while the patient can feel confident their wound is being monitored and taken care of in the best way possible. Individualized medicine at its best. Odin Well's primary customers are the leading producers of plasters and dressings. Our technology is cost-effective, free from electronics, and has been developed to be easily integrated into our clients' existing production lines, adding an extra layer of value and security to their products. To see the unseeable has repeatedly revolutionized modern medicine. Now, it's time to revolutionize wound care. Ja, om vi tar oss tillbaka till den fornordiska mytologin så offrade ju Oden sitt ena öga i vishetens brunn för han ville bli allseende. Men som tur är lever vi i 2022. Vi behöver inte vara så handgripliga utan det räcker att vi tar oss till Mölnlycke och Odin Well. För där så har man utvecklat, som vi såg i filmen, ett optiskt sensornät, alltså en informationsplattform som man kan sätta in i bandaget, integrera i bandaget. Och det gör att man kan se vad som händer i såret utan att lyfta på bandaget. Och är det då också ett kroniskt sår som man har haft en längre tid så går det också att monitorera på avstånd så patienten kan, eller människan kan vara hemma med sitt svårläkta sår men ändå vara trygga med att man vet att man har bevakning på det och man kan se vad som händer när det tillstöter någon typ av komplikation. Och som man sa i filmen här, genom att göra detta, varför har vi nytta av det? Ja, men vi kan ju minska kostnaderna i vården. Man kan till exempel fria upp vårdplatser. För idag i Sverige så är en av fyra sjukhussängar
enligt VPCs undersökning upptagen av patienter med svårläkta sår. Vi skulle kunna öka den produktiviteten genom att man då kan ha patienterna hemma om det bara är såret som är det svåra. Ibland ligger man inne för flera andra saker, men är det just såret som håller kvar en, så kan vi skicka hem dem med ett bandage med Odinwell Inside. Och det har ju då en transponder som vi såg i filmen, och då skickas den informationen vidare till en processor. Och sen så får vårdgivaren, vem det nu är som är ansvarig för den här personen, en sjuksköterska, undersköterska, en doktor, se detta på sin skärm, vad som händer i såret, och kan då vidta åtgärder när man verkligen behöver göra det. Det betyder ju också att man kan minska kostnader, för man behöver kanske inte, vad heter det, kalenderstyra ett bandagebyte så att man säger ja, var sjunde dag ska vi göra detta eller var tredje dag eller så, utan man kan titta på såret och verkligen byta när det behövs. Och har man då ont om personal, då kan man ju lättare allokera personalen till rätt plats vid rätt tillfälle där den ger mest nytta. Och också, då kan man också göra mer effektiva, träffsäkra behandlingar om man vet vad som händer under i såret, under bandaget. Och varför är det så bra att inte behöva ta av bandaget och öppna i tid och otid? Gör man det så är det ju himla lätt att man kontaminerar med andra bakterier in i såret. Så det är ju ett säkrare sätt att hålla koll på såret också. Och man skulle också kunna säga att man också kan minska då risken för att använda för mycket antibiotika. Idag vill vi minska användningen av antibiotika. Och vet vi då vad som är problemet i såret, då kanske man kan gå in med en mycket mer spetsig behandling och inte gå så brett. Och då kan man också minska användningen av antibiotika och andra läkemedel. Ja, det här med svårläkta sår, det är ju nästan en tyst epidemi. För det här med svårläkta sår, det kommer ju med ålder. Och som jag sa innan, ett svårläkt sår kallas det efter att det inte har läkt på 6 veckor. Och kan ni tänka er att gå runt med ett sår längre än 6 veckor som ofta gör ont? Och när man öppnar och byter bandage, och ibland har inte huden läkt ordentligt, då går ju såret upp, huden går upp och det är väldigt smärtsamt. Och ofta kommer ju detta med ålder, och som tur är nu lever vi i en tid när vi många får lyckan av att leva länge. Men lever man länge och blir gammal, då kommer det också andra sjukdomar med åldrandet. Och då är också det här med att det är svårare att läka sår, vi har en lite sämre cirkulation och så vidare. Och vi har ju också en ökad prevalens av till exempel diabetes och de här livsstilssjukdomarna. Och har man också en ökad vikt så kan det skapa problem med sårläkning. Och vet ni, det skapas, det är ju fel ord, men det tillstöter 30 miljoner nya svårläkta sår varje år. Och den siffran ökar med 6,7% per år i och med att vi har en ökande befolkning. Så det är ju ett stort problem, de här svårläkta såren. Och sen är det här med sår. Det är ju inte enkelt, för vi alla är olika. Vi alla har olika förutsättningar att läka, och vi befinner oss i olika skeden i livet. Och såren är olika och läkningsprocesserna är olika. Och sen finns det ju inte så här ett tydligt råd. Ja, så här ska man göra om det är ett sånt här sår, och så här ska man göra om detta. Så det finns inte en standard of care när det kommer till de här svårläkta såren. Är detta då ett olösbart problem, kan man ju fråga sig. För tar man bort det för tidigt, så kan, som vi sa innan, kan bli väldigt smärtsamt för patienterna. Och såret går upp igen, den nya huden som äntligen hade hunnit läka, den rivs av och man stör såret och man kanske öppnar det. Men har man på bandaget för länge, ja, då kan ju det skapa problem också. För då kan det bli alldeles fuktigt under, och då kan det leda sen till en svårare infektion. Så hur man än står så är det ju en svår situation. Och nu kommer det en bild som är kanske lite rörig. Men nu har vi tittat på patientperspektivet. Men ändå se lite på statistiken. De här kroniska såren, de tar ungefär 1-3% av sjukvårdsbudgeten i olika länder. I Sverige rör det sig om ungefär lite över 1 miljard svenska kronor går till att behandla svåra sår. Så det är ju stora pengar i det hela. I UK eller i Storbritannien, då är det 4% av budgeten som man använder till att hantera svårläkta sår.
Så att ni ser spannet är ganska stort. Och sen ser vi att vissa sår tar mer än andra är vanligare, som diabetes, fotsår och pressure eller trycksår och så vidare. Och venösa sår. Men ni ser att det är en stor mängd av dem. Men sen om inte detta skulle vara nog så ökar ju eländet just nu. Och det är ju det här vårt behov av välfärdstjänster. Och man ser den heldragna linjen som är underst. Det är en befolkning som kan jobba med alla som har behov av vård. Det är oss mellan 20 och 64 år. Och sen har vi den sträckade linjen som är de som har behov av välfärdstjänster, och det är ju där vi befinner oss med svårläkta sår. Men ni ser att gapet är ganska stort just nu. Vi har ju för få folk och där som kan jobba med de här svårläkta såren och andra behov i vården. Så arbetskraften räcker ju inte till. Och i denna svåra situation, där kommer ju Odin Well in som ett ljus i mörkret, skulle jag vilja säga. Och lyser upp då under bandaget och ser vad som händer i det. Att vi får ju ta till oss den teknologi som finns. Och det är vi ju bra på. Och nu har vi en möjlighet att göra det med Odin Wells optiska sensornätverk och integrera det i bandage. Och sen så kan alltså patienten vara hemma eller man har en bra överblick på vad som händer i såren. Även om man är på sjukhus och ser vad som händer. Och nu kan vi se på själva läkningsprocessen i realtid. Och det gör ju att man får en väldigt objektiv bild av läkningsprocessen. Så det är ju inte någon som kanske inte kan något om sår som tittar på det. Utan det här Odin Well sensornät och den här informationsplattformen, det mäter ju det vad den ska mäta och vad den är tränad till att mäta. Och sen får man den informationen och då kan vi titta på infektioner, temperatur, pH, tryck i bandagen, fyllnadsgrad och så vidare. Det finns ju ingen gräns för faktiskt vad man kan mäta med detta. Och vad består det av då, som jag sa? Det är ju då de här riktigt små mikrometerprintade optiska sensorerna. Och det är vi på Odin Well nästan världsledande på att göra. Och sen bygger vi ihop detta i ett sensornätverk som gör att man då kan faktiskt skicka vidare informationen från såret vidare till processor och sen till den som ska göra en bedömning av vad gör vi med den här patienten nu. Och då är det ett lager och sen har vi den transponden. Och själva lagret som sitter i bandaget, det slängs ju bort tillsammans med bandaget. Den finns inga elektroniska delar, ingenting sånt, utan det bara slänger man och så bränns det ihop med bandaget. Men sen har vi transponden, den är ju flergångs och det är där vi har lagt alla teknologiska bitar. Och det, sen så tvättar man den och spritar mellan patient och så går den att återanvända. Och sen det här blir, på det viset blir det kostnadseffektivt. För det som är billigt, ja, det är det vi slänger och bara åker iväg med det med bandaget. Men det som kostar mer, det är det vi återanvänder. Och sen är det också enkelt att massproducera de här små sensorerna och binda ihop dem i nätverket. Så här ser det ut i en mer stillbild. Ni ser de två rosa ljudfärgade lagarna, det övre och det under. Däremellan har vi Odin Wells sensor nät och transponden, den här pucken som är återanvändningsbar. Och sen så skickas en modellerad ljussignal tillbaka till pucken, för den skickar in ljus i nätverket. Ljuset påverkas ju och får en ny form när det kommer tillbaka. Och den nya formen berättar ju vad som har hänt i såret och så översätter man det så att de som sen ska hantera det vet vad de ska göra. Och den översättningen av vad som hände med ljuset gör man i den här kommunikationsservern innan det skickas vidare till ett gränssnitt där personal från sjukvården kan ta hand om det. Ja, man måste ju kunna mikrometerprinta. För 4 år sedan kunde vi inte göra detta, så det är ju först nu det är möjligt ens att göra Odin Wells optiska sensornätverk. Och här, den här bilden ska förklara när ljuset först går igenom, det skickas in. Och så här i mitten i fluorofåren, där möter vi vad som händer i såret. Och då ser ni att de här små ljuspartiklarna förändrar sig och kommer ut på andra sidan. Och det är den förändringen vi tittar och räknar på. Så här ser ut i verkligheten. Om ni kommer ut till Odin Well i Mölnlycke så har vi då de här printrarna. Och man stoppar ner det här och så gör de den här mikrometerprintningen. Man är också ganska mörka rum när man jobbar med det. För att ljus ska inte vara i kontakt med ämnena innan man har printat dem. Sen kan de vara i kontakt med ljus. Ja, den här rullen såg ju ni i filmen innan. Men
Vad vi har möjlighet att göra det är att integrera Odinwells sensorlager i bandagetillverkarnas bandage. Man kan lägga sensorlagret mer eller mindre på rulle som ni ser här och sen så åker det in i produktionen. Och sen kan man ju också customize som det står där, men vi kan anpassa vad vill den bandagetillverkaren att dens bandage ska kunna se i såret. Vill man titta på temperatur, pH, vad kan man titta på tryck och så vidare. Och då kan vi utveckla så att det, vi ser det som kunden vill se och vad dens kund vill se. Och sen framtiden är ju, ja, det, vi är ju nästan i framtiden för vi bygger ihop detta med AI och den information som vi samlar ihop om sår. Och då lär vi oss ännu mer om såren. Och framförallt så är detta en lösning att man kan också skicka hem patienter tidigare. Och att man kan få vara hemma är ofta mycket skönare när man behöver ha lugn och ro och ska läka. Ja, affärsmodell då, hur ska vi göra pengar? Ja, vår affärsmodell är ju samarbete. Så licensiering är ju det vi gör tillsammans sen med framtida kunder så att de kan då ta in det här sensornätet som de vill ha det i sina produkter. Och vi vill ju också gärna samarbeta, som jag sa, både teknologiskt för att vi ska komma dit där kunden tycker att det här är perfekt för oss och våra patienter som vi ska serva. Och där i samarbetena ser vi också att vi gör kliniska utvärderingar. Ja, här ser ni teamet just nu. Och det är vi som jobbar på detta. Vi har Patrik Bymer och Patrik Strömsten, båda tekniska fysiker. Och Josefin Strömsten är ingenjör och jobbar mer med elektro. Och jag är då, har jobbat med och läst medicin och ekonomi. Så då ser ni blandningen på oss. Men jag vill också lyfta vår styrelse som jag är väldigt stolt över. För den har kommit med en bred kompetens. Och det är ofta de som bland annat Cecilia, Thomas och Per som verkligen styr oss andra som är aktiva i bolaget också i rätt riktning. Cecilia är jätteduktig på processer och produktion och kan se mönster i saker. Thomas Fabo har ju varit ansvarig för utvecklingsenheten på Mölnlycke i 30 år innan han gick i pension. Och jag ansvarade var ju den som tog fram flera av deras produktplattformar. Så att ha hans kompetens i våra team med den erfarenhet han har är fantastiskt. Sen kommer Per Nellgård. Och han är anestesitoraxläkare och IVA-läkare på Sahlgrenska. Så han har ju sett alla de här svårläkta såren. Så han är ju hands-on och vet vad vi behöver göra för att vården ska kunna använda våra produkter också. Och vad som är viktigt när det kommer till att läka sår. Och Patrik Bymer har ju varit med i Redsen som ni säkert känner till sen tidigare. Varit med och byggt upp det. Och sen sitter i styrelsen här på Odinwell också. Vi är jätteglada för alla våra investerare och vi är väldigt tacksamma och vi passar på att tacka er som är aktiesparare som är med. Och sen har vi ett antal fonder som är med oss. Discover Capital är en tysk fond, Öst-Väst, Capital Management, Aktieaccess, Assess Management, det är en finsk fond. Robur Microcap känner ni säkert väl till, AP2. Och sen har vi våra två största ägare också som är Seven Sense Adventures Holding som är Patrik Bymers företag och Nestero Holding AB. Och där ser ni våran ticket också, Odinwell, om ni funderar på att följa med på våran resa nu framöver. Ja, är vi då rätt på det? Vi har ju pratat om att det finns så många nya sår varje år, över 30 miljoner nya sår. Och de är svårläkta, och det finns ju andra sår också som kanske inte är lika svårläkta. Men det är de här 30 miljoner såren vi tittar på. Men om man delar upp, som ni ser här, marknaden, om man tittar på de här blåa ringarna på vänster sida på bilden. Så finns det advanced wound care, basic och surgical. Och vad vi kommer in i det är advanced wound care. Och den här marknaden är 20 miljarder dollar per år. Och då ser vi 36% av den ser vi som en marknad där vi kan vara med eftersom vi leder till advanced wound care. Och då betyder det 7 miljarder dollar. Men bryter vi ner det att vi tänker att vi tar framöver när vi kommit en bit längre att vi kan ta 10% av det. Det rör sig om 7 miljarder som är en möjlig target. Och sen är det ju om man också går in lite i surgical för vissa operationer är ju så dyra. Där vill man ju verkligen ha koll på operationssåret att det inte infekteras. Ja, då kan vi vara in där och ta en liten bit också. Och då kan de också skicka hem patienter tidigare. Men titta på de här röda, gröna och orangea, liksom det här
vad ska man säga, hastighetsmätarna, man ska säga. Då har man tittat på tillväxtpotentialen i de här tre marknaderna. Och man ser att Advanced Wound Care, är där vi befinner oss i Odingwell, har en väldigt stark tillväxtpotential. Och det är ju för att där händer saker hela tiden nu. Men också att man måste ju, med tanke på att det inte bara vi i Sverige som har brist på händer i vården så att säga. Utan det är ju överallt, så att vi behöver ta till oss ny teknologi för att lösa den situation vi befinner oss i. Och detta är ju också bara en kort för att visa att vi växer med ungefär 6,7% per år, sårvårdsmarknaden. Men vad är de viktigaste sakerna som gör att det växer? Jo, om man tittar på trean i den här 1-2-3-trappan så är det ju inbäddade sensorer. Och det är ju precis det Odingwell är med sina optiska sensornät som är inbäddade i bandagen. Och sen att man använder AI, och det blir det ju med den information du får fram här. Och det leder ju in i den första också. Så Odingwell är ju på den plats vi verkligen vill vara, där det händer saker och vi kan hjälpa till att få det att växa. Ja, nu är det min sista bild, och jag känner ju och tycker, och varje gång jag går upp på morgonen, att Odingwell har ju en väldigt tydlig plats inom avancerad sårvård. Och jag tänker på de här patienterna. Min granne ringde förra veckan och sa: du Susanna, kan man få prova ditt nya plåster? Du har ett sår som är förfärligt. Och det är bara folk hela tiden öppnar och stänger och såret går upp och det är jättesvårt. Och jag sa att jag ska skynda mig så mycket jag kan här, för jag vill verkligen detta. Och jag tänker på alla som ni känner säkert någon som har haft ett svårläkt sår och sett bekymren med det. Och kan vi vara där och hjälpa dem med hjälp av den teknologi vi utvecklar, då känner jag att vi har verkligen en tydlig plats inom avancerad sårvård och kan hjälpa till och göra det bättre både för vården, som faktiskt kan dra ner kostnader och fria upp händer och sängplatser och öka produktivitet. Men också för vår omvärld, man kan minska användandet av de resurser som finns. Kanske färre bilresor för personal som ska åka och titta på sår. Och sen framförallt för patienten. Alla vi som faktiskt kommer drabbas av svårläkta sår någon gång i livet. Där har vi en plats och där kommer vi kunna hjälpa. Tack så jättemycket. Tack så mycket, Susanne. Välkommen hit. Ja, tack. Det låter ju fint det där. Ja. Hur mår Odingwell? Hur mår Odingwell? Ja, men Odingwell fortsätter enligt plan framåt. Och teknologimässigt så är vi där vi ska vara. Lite före plan läste jag till och med i någon analys. Hur kommer det sig? Ja, det var ju för att då hade vi hunnit lite före vid den tidpunkten. Okej. Så var det ju. Ja, var ligger er allra mest intressanta utveckling just nu, tycker du? Ja, för oss är vår mest intressanta utveckling att komma dit hen att vi kan starta ett kundsamarbete. För det är där vi vill vara, för det är där vår produkt kommer göra nytta. Vi kommer ju inte kunna göra några bandage själva, utan vi kommer med vår spetskompetens med optiska sensorer, det här sensornätverket, som hjälper till att mäta det. Och då är ju det de stora bandagetillverkarna och små bandagetillverkare som kan ha nytta av det här tillsammans med oss. Så det är samarbetet. Det är det vi riktar vårt fokus och alla våra resurser på att sätta nu. Mm. Vad krävs från och fram till den punkten? Ja, det krävs ju att vi då, ja, det är både nätverkande men också de sensorer och det vi har idag. Det är ju redo nu för att visas upp och diskuteras och hur man kan gå vidare så att vi får den input. Vi behöver ha en viss input för att vi ska kunna också justera produkterna så att de levererar det som kunden vill. Har ni liksom har ni några intressenter, några som är intresserade av de här stora som ni önskar få samarbete med? Absolut. Men jag kan inte säga mer. Nej. Okej. Men kan du säga, är det så att ni har fått uppvakta hela vägen eller kommer det intresse till er? Det borde och. Spännande. Ja. Sen så funderar jag på så här också. Den här frågan är ställd till alla bolag idag. Det är kaos i omvärlden på alla sätt och vis. Hur påverkas ni? Ja, det är en väldigt relevant fråga. Och sen så ser man ju på börskurser bara rasa ner på allt och som man har tidigt trott på och så vidare. Det är klart vi påverkas. Vad jag som vd gör att jag har blivit mycket tuffare med kostnadskontrollerna. Att hålla i de pengar, för vi har ju en finansiering av mellan 24 och 30 månader framåt. Och nu ska de bara användas till det som verkligen leder oss mot det mål vi har satt. Utan vi är tydligt att skala bort det som verkligen inte behövs. Men att man verkligen
håller kostnadskontrollen och fokuserar på de saker som vi tror verkligen kommer leda till målet. Eller om man säger 24-30 månader framåt, är vi liksom någonstans där ni skulle kunna tjäna pengar då så att ni inte behöver finansiering, eller hur ser det ut? Ja, ett samarbete kommer ju leda till att du får in vissa resurser. Men ja, så då, vad ska man säga? Ja, det kommer ju komma till det läget, men sen kan man ju aldrig säga att man inte skulle behöva ta in pengar igen. Men målet är att vi kommer i de här samarbetena, så kommer det med vissa pengar som kommer in till oss också. Och att det då får oss att komma vidare efter det. Så har vi fått in en fråga här. Vilka konkurrenter har ni? Ja, det finns ju konkurrenter, men inga som är exakt där vi befinner oss och jobbar med optiska sensorer och sensornät. Men det finns ju några som har någon elektrisk lösning. Men också när man jobbar med elektronik nära öppna sår, så kan det ju leda till att du får en läckström och en arytmi i hjärtat. Så att vi har ju valt bort det helt och vill bara jobba med ljus för att det är säkert. Och sen finns det någon annan sak jag tittade på som var i Singapore, som var i demostadiet också. Men det var ju också elektronik som man tittade med där. Men det kan ju ändå, även om tekniken är en annan, så är det någon konkurrerande möjlighet kan man säga. Ja. Är det liksom en hård fight där, eller hur ser det ut? Jag tror att jag ser det som en stor möjlighet. För då är vi flera som jobbar för att använda teknologi i bandagen att få till den här avancerade sårvården, där vi ser att det är en växande marknad. Och där finns ju gott om plats för flera spelare. Men att ni hjälps åt att peka på möjligheten. För det är också en pedagogisk utmaning att förklara att det finns en helt ny möjlighet. Plåster 3.0. Ja, precis. Ja. Sen, du sa ju det här att det finns stora kostnadsbesparingar att hämta, men det gäller ju att man tittar på flera pengar på sig samtidigt, för plåster är ju någonting som har varit en liten bit cellulosa. Kostar inte så mycket. Jag tänker mig att här måste ju priset gå upp rejält när ni nu lägger in en slags intelligens. Hur tänker du där? Ja, priset kommer ju gå upp lite grann, men det går nog inte upp så mycket som ni tror med de bitarna som man stoppar in, i och med att vi har valt att göra den delen som man kastar bort så att säga efter varje bandage. Den producerar vi så billigt som möjligt. Och sen är det själva transponder som man återanvänder som kostar lite mer. Men visst kommer priset gå upp. Men tänker du så här, vi säger att vi har en patient hemma som har ett svårläkt sår. Och då så kanske du kan faktiskt minska två resor till den personen med sjuksköterska som ska titta på bandaget den veckan. Då har du redan där sparat in massa tid och pengar. Du kan också, om du tänker på produktivitet på sjukhus, om du kan skicka hem en patient en dag tidigare. Vad innebär det? Då har du ju sparat 10 000 bara på den sängen, så att säga. Så att det finns ju saker som gör att man kan både se ökad produktivitet men också faktiska kostnadsbesparingar. Där har vi ju riktigt galopperande flaskhalsar i vården. Tyvärr. Det är inte plåster som saknas. Utan, det är händerna. Nej, det är inte där den trånga sektorn, utan det är händerna vi måste lösa. Det är faktiskt människorna som jobbar med människorna. Vi behöver mer människor i vården också. Precis. Plus att vi behöver använda all ny teknologi vi kan ta till oss, helt enkelt. Ja. Sen, det här är en fråga som också kom in här, men som kopplar till det vi pratade om innan. Jag vet inte om du kan utveckla på något sätt. Hur ser finansieringsbehovet ut framåt? Det undrar man ju såklart om man vill investera. Som jag sa, vi mellan 24 till 30 månader har vi finansiering nu klar som ligger i bolaget. Och vi räknar med att ta in ett eller två kundsamarbeten framöver inom det närmaste året. Och där kommer det också in en viss peng som gör att då kommer vi lyfta oss lite längre. Men ja, visst, vi får se vad som händer. Det är ju svårt att säga. Jag kan inte riktigt säga, för står jag och säger så här, vi kommer inte ta in några pengar, det kommer gå hur bra som helst, så kommer jag få äta upp det kanske den gången om man säger att men nu ska vi ta in, för vi ska göra det här, för vi behöver göra den utvecklingen också. Så det är väldigt svårt att svara på. Men jag känner mig trygg i att vi har de här resurserna just nu. Och nu känns det ju extra bra med tanke på att världen ser ut som den gör och att det är svårt att få in kapital. Stora möjligheter. Vi ska ta en kort passus om risker. Vilka är era stora risker när ni går framåt? Ja, våra stora risker. Ja, vad ska man säga? Det är ju självklart att vi har ju sett nu att teknologin fungerar. Och sen är det ju då att binda ihop alla våra sensorer som mäter olika saker och leverera då. Men också risken finns kanske också på kundsidan att de ska ta till sig ny teknologi och också kunna köpa in den när bandagetillverkarna kommer med nya bandage då med avancerad
bandage, då kanske inte när de gör upphandlingar att vi kanske inte är redo. Det kan ju vara en risk, men det är något vi kommer jobba med nu, att öppna upp där. För jag har varit på ett antal upphandlingsmöten och nu ser vi hur de jobbar för att kunna ta in ny teknologi. För då kan du inte gå på den billigaste produkten som det brukar vara i upphandling annars. Utan då får du gå in på den som faktiskt kan ge dig mest. Och då är det ett annat sätt att skriva en kravspec så att säga. Och vad man önskar av produkten. Men det tränar vi i nu. Och då ger vi tips om hur man kan göra det också. Så jag tror att den risken, den jobbar vi bort. Den jobbar vi bort. Mm. Det är bra, så säger vi. Där får vi säga stort tack till dig, Susanne. Lycka till framåt. Tack så jättemycket.